Hjärtligt välkomna till del 5 i vårt serie Positiva aspekter av lidanden. Idag vill jag visa dig från Bibeln att Gud leder oss ibland i svårigheter för att bevara oss från ännu större svårigheter. I Jeremia 32 har vi en helt fantastisk exempel för det här. Gud säger till Jeremia att han ska köpa en åker. Och det är väldigt speciellt, för i denna situation var Jerusalem belägrat. Och det var kört, det var klart att allt är förlorat. Och då säger Gud att han ska köpa en åker. Man köper inte en åker där allt är kört. Men med detta profetisk handling vill Gud visa att det finns en framtid där i Jerusalem. Det är det första. Men inte bara det. Vet du, Jeremia köpte den åker. Och när han gick ut för att besikta den, så reagerade dessa soldater från Jerusalem. Och de sa, han vill gå över till de fiender. Och därför blev Jeremia fängslad. Och han fruktade döden där i fängelse. Det var hemskt. Han var livsrädd. Det var stora lidande. Och man kan fråga sig, tänk dig in i Jeremias situation. Gud, varför tillåter du det här? Du sa ju att jag ska köpa en åker. Och jag är trogen. Och resultatet är att jag är fängslad. Ja, men vet du vad? Det tog inte lång tid. Och Jerusalem blev förstört. Och fängelset var den säkraste plats. Tänk, Jeremia överlevde där i fängelset. Han var helt säker där. Gud vet vad han gör. Gud vet vad som händer imorgon. Jag vill ge dig ett annat exempel. Min far har upplevt en fantastisk sak. Min far var pastor i Rumänien under Ceausescu-diktaturen. Då var det fängelsestraff när du hade en bibel. Min far har smugglat biblar. De har riskerat livet. Och en dag hade han 2 potatissäck full med biblar i hans bil. Och han körde till landsbyar för att dela ut dem. Plötsligt står det 2 polismän där på vägen. Vad ska man göra då? Ja, de stoppade bilen. Och de sa att min far ska köra dem till nästa stad. Ja. Så de gick in i bilen. En tog båda fötter över dessa säckar med biblar och sovde. För de hade en aktivitet hela natten där. De var trött. Den andra han satt framme och han pratade nonstop. För han hade inte lov att sova. De hade pistoler med sig. Så körde de och plötsligt kom det en kö med bilar. Och det var fullständigt stängt. Andra poliser, de hade byggt upp en bom, inte tillåtet att köra närmare. Och de kontrollerade alla bilar. Jag har varit med en gång i en sån kontroll. Jag har sett som barn, har jag sett nakna människor stå där. Och allt låg ute, bagage och bil. De undersökte allt. Men polismän sa till min far, du kör förbi. Så han körde förbi. Framme vid bommen så tog polismän ner rutan och sa du bla bla bla. Så de öppnade bommen och körde igenom. Nästa start så gick de ut, dessa 2 polismän, och min far han fortsatte resan. Tänk, problemet han hade med dessa 2 polismän var lösningen för en ännu större problem som väntade på honom. Och vet du, när vi inte förstår detta lektion så förstår vi lite. För alla lidande som finns här på jorden ska bevara oss från en ännu
större lidande som väntar på oss i all evighet. När vi inte bryter igenom den sanna tro på Jesus Kristus. Alla lidande här på jorden kan bringa oss närmare Gud. Kan bidra till en stor välsignelse. Varje mörka i vårt liv kan visa ljuset i oss. Eller bevisa att det inte finns ljus i oss. Är du med? Gud tillåter lidande. Och de har ett mål. Vi ska bli delaktig Jesu fullkomlighet. Och när det var nödvändigt för Jesus att gå genom lidande, så är det väl också nödvändigt för oss. Det kan vända mycket nöd. Hjärtligt välkommen till den nästa del imorgon.